Ah, fy fan så bra! Yes! Den är lätt 10 kilo! Oh, yes! Den är riktigt tung alltså. Vilken jävla tjockis. Jävlar vad fet då! Åh, alltså den är så krallig den här fisken alltså. Vilken jäkla fisk. Vilket klapphugg. Vilket klapphugg. Vilket. Så tittar morfar på mig, för han ser hur besviken jag är. Och så säger han, du kan få låna den här idag, Claes. Jag tar den här wobblen, ställer mig på en klippa, kastar ut, vevar hem. Och världens största jävla gädda kommer efter mig. Min gäddkarriär började redan med 4-5 års åldern i norra Finland genom min älskade farfar. Vi grävde mask. Rövigt flöte. Det satte grunden för hela mitt liv faktiskt. Och det har jag min farmor att tacka. Mitt första sportfiskeminne var när jag var 6 år gammal. Hade fått ett abomatic-set av min far och fångade en 3 hektars abborre från land. Och sen dess, har jag varit sportfiskare. It's a super fish. Holy shit. You ready? Yeah, I'm ready. I'm born ready, my friend. Oh my earth, man. Come on, come on. Let it, let it. Yeah. Yes! Ooh. Yes! Look at this giant. Yeah. Look at this. Don't lose it. Okay. Okay. So let's have a look at her. The big mama. Now that is an unreal pike caught by Pierre Monnieret on the Mura's mouth. Give a big round of applause for the biggest pike ever caught in the history of Fly vs. Jersey. Gäddan precis framför båten och jag förstår ju direkt, det är en chans vi har, annars kommer den här rackaren dra iväg igen. Och det råder inget tvivel om att vi snackar om 10 plus här. Och efter ett gott samarbete mellan mig och Joel så ligger den ju där i hålen. Det var kramkalas direkt. Ja, 126, 16,3. Tog på 50 grams haspelspö. Årets kamp för mig i alla fall. Mållös, sannoliken. Den är så jävla stor!
dör! Oj, jävlar! Stäng av motorn för fan! Satan, vilken jädda! Shit, vilken jädda! Okej, mannen! Skämtar du eller? Det där är det största, det är ju pers för fan! Helt sjuk! Åh jävlar, jag får typ panikångest! Jag dör! Jag dör! Jag dör! Det här är den största jäddan jag någonsin sett! Jag någonsin har sett! Åh shit alltså! Minns så väl när Ludde säger det här är garanterat fisk. Och det är över 40 meter djup om 5 hektar smutt. Och det visade sig också att det var lite skakigt i benen. Och min första 15 kilo så blev landad. Yes! På kvällskvisten då var det en sak i tanken på alla skallar. Vi satt oss och kollade igenom klippen och insåg fasen, det här är larvigt. Det här är helt magiskt. Och första bärsen tog ju inte lång tid innan den var öppnad. Och på den vägen fortsatte vi. Morgonen därefter, jag hade fått 15 kilo sen, så vaknade jag upp på toalettgolvet. Klockan 07.15 eller något så här, 7:30 där i krokarna. Och tragglade mig upp till rummet och så bara lägger mig i sängen. Larmet går för Ludde och sen så säger vi, ska vi verkligen? Alla är ju slut som artister. Men vi bestämmer oss för att ge oss ut. Och det får man vara glad för helt enkelt, för att det första som händer då är ju en ännu sjukare sak bara. Åh, satan vilken jädda! Åh! Åh! Jävlar! Det är fan ögonhopp i led alltså! Alltså, jävlar! Det här är helt sjukt! Det är alltså det är fan helt sinne. Det här är ett jävla också, det fan är utan denna jord. Det är ju en koskalle som sitter där. Wow! Satan! Den är lika stor alltså! Den är större! Den är större! Den är fan typ större! Den här är längre, den är mycket längre. Mycket längre. Är det som ett tåg som aldrig tar slut? Alltså, den är så otroligt lång så att det är en never ending story som kommer upp över den där relingen. Folk har frågat mig hur känns det att ha en 18 kilos i famnen. Ja, det är obeskrivligt eftersom den var lika lång som båten var bred i princip. Och det känns som att ha en bebis i famnen. Eller ett barn. Nästan en vuxen människa. Det här är en gris. En riktigt stor jävla. Uff. 18,05 är vikten ställd nu. Den är 137,5 cm till 138 cm lång. Hög på en stor mört åt en gång. En enorm satsning på stor jädda har gett ett 7 resultat. Och vi snackar ett 7. 15,01 igår, 18,05 idag. Vad mer vill man ha? Man har fått mer än man begärt. Och nu ska han få gå! Tillbaka till... Jag tror aldrig mer att jag kommer få uppleva något liknande. För det här är once in a lifetime. Det händer som sagt ingen. Men ibland har man ju flytet där, tillfälligheter. Det är ju bara tack och bocka.